1351 ger exempel på två olika bråk som har summan 1. Och de brukar göra en bok till exempel. Så där. Därför det är oändligt många svar där. Han vill skriva en halv och en halv. Det blir en hel. När täljaren och nämnaren är lika så blir det en hel. Till exempel 2/3 och 1/3. Det är också 3/3. Det är också hel. Och om ni har 2/5 och 3/5, det är också en hel. Så det är oändligt många. Sju tiondelar och 3/10 är också en hel. Det är oändligt många som sagt. 4 kanske, 3/4 och 1/4. Det är också en hel. Det finns massor ni kan använda. Jag gav 1, 2, 3, 4, 5 redan. Och det finns massor. Tänk på andra också.